Karin Volo stod i incheckningskön på en flygplats i USA. Hon var på väg hem till Sverige efter en resa som hon hade gjort i USA. Då hör hon en röst och så kommer två polismän och griper henne och för henne därifrån. Hon förstår ingenting. Det tog en hel vecka innan hon kunde ta kontakt med sin familj hemma i Sverige och tala om att hon levde överhuvudtaget. Och dessutom berätta var hon fanns, nämligen i en häktescell i San Diego. I nästan 4 år satt Karin oskyldigt häktad innan hon släpptes. Och under den här tiden kunde hon varken få vistas utomhus eller träffa sina 2 små barn. Det här är hennes historia. Ja, välkommen hit Karin Volo. Tack så mycket. Jag skulle faktiskt vilja börja med att du berättar vad som hände på flygplatsen. För ni, du och din man Sergio, och ja, ni var på väg för att flyga hem. Hem till Sverige. Hem till Sverige. Vi var inte gift än. Nej, ni var inte gifta då. Han var min sambo då. Men idag är han din man. Ja, men ni var där på flygplatsen bland massa andra och så hände det någonting som förändrar ditt liv. Berätta. Ja, det var, vi stod där i linje och jag kände någonting på axeln och jag vände mig och det var 2 män som stod där och sa på engelska: "We have an arrest, we have a warrant for your arrest." Och de tog mig i armbågarna här och sa: om du är tyst och inte gör någonting, då ska vi inte ha de här handklovarna på dig. Och de bara tog, och jag hörde min första mans namn. Och jag visste att det var någonting med honom och jag bara tänkte, vad är det här för något? Och jag gick, nu efteråt kan jag tänka tillbaka och jag vet att jag gick in till en chock. För jag kunde inte tänka, jag bara blev helt kallt. Du minns inte vad du tänkte riktigt, eller? Nej, om jag försöker komma ihåg den, det är som en blank. Jag kommer inte ihåg att jag hade tänkt. Nej. Jag bara frös, kan man säga. För det var en stor chock. Ja, och det händer med många människor ibland att livet ändras 180 grader på en gång så där. Och det var ingenting som man skulle ha förväntat eller någonting så där. Nej, men när du står i kön tillsammans med Sergio, din nuvarande man, så plötsligt så förs du där bort och du slipper handbojor för att du bara håller dig lugn som de sa. Vad händer sen? De tog mig till domstolen i San Diego och då satt jag där hela dagen. Så det här var klockan 6 eller 7 på morgonen och jag satt i en häkte under domstolen i källaren hela dagen och det var jättekallt. Vad tänkte du då? För att du måste ju ha tänkt att det här är snart över. Ja, jag tänkte okej, det måste vara något misstag, någonting har hänt. Jag var jätterädd och jag stängde ögonen ofta och tänkte det här händer inte, det här händer inte, och försökte få mig bort på något sätt. Vi kan väl säga att hemma i Sverige fanns dina 2 döttrar. Ja, de var 6 och 8. Som var bara 4 och 6 år gamla. 6 och 8. 6 och 8. 6 och 8. 6 och 8 små flickor och du skulle hem till dem. Ja. Och där satt du i källaren under häktet, eller i häktet. Men fick du någon advokat? Fick du reda på vad det egentligen handlade om? Jag hade inte förstått hela. Det tog några dagar innan jag fick den advokat som jag skulle jobba med. Och det tog en vecka innan jag kunde ringa hem. Och den veckan, det var en, hela var fruktansvärt, men den veckan var väldigt hårt också. Visste du vad du var anklagad för? Jag hade förstått lite grann, men jag visste att min första man, när jag kom till Sverige, jag flyttade hit för han var dömd med bedrageri. Jag ska säga att du är både amerikansk svensk medborgare. Ja. Och jag föddes i Mexiko, så jag bodde med min man i Mexiko för 2 år eller någonting. Och när jag kom till Sverige, då började jag, han hade varit dömd med fraud. Och sen när jag kom till Sverige, jag undersökte honom. Och då hade jag börjat fatta att allt som han hade sagt för mig från början i vår relation var ljug. Så det var den första kris som jag gick igenom. Han hade hållit på med kriminella saker som inte du kände till. Ja, och hans 2 andra fru hade gått igenom någonting som var väldigt likadana faktiskt. Och sen efter jag hade skilt mig från honom, jag fick, vad heter den? Custody av mina barn. Vårdnaden om dina barn, ja. Jag hade helt
Du hade helt vårdnaden om Tack. Det. Tack. Du hjälper mig lite grann här med svenska. Men det var 6 år efter som den här hände. Vi bara åkte till USA för en affärsresa. Mm. Och sen den här hände. Och då hade du redan träffat, ganska nyligen hade du träffat Sergio som var din sambo. Vi var tillsammans 4 år. Okej. Okay. Mm. Så vi tack och lov hade vi lite grann tillsammans. Ja. Men du fick inte träffa honom heller? Han kom några gånger. Nej, under den här första tiden, den här veckan, precis. Då fick du träffa honom. Nej, inte den. Nej, det är det nej, jag nej, tänker. Nej. Jag såg inte honom till vi gifte oss där. Nej. För att det som händer är att du sitter där en vecka och du vet knappt vad det handlar om, men du har förstått att det handlar om din ex-man som är inblandad i kriminalitet. Mm. Och som satt i fängelse, var det så? Ja. Ja, han satt i fängelse. Mm. Och du har inga möjligheter. Du kunde ringa hem efter en vecka till dina Jag barn. Kunde inte ringa internationellt. Nej, okay. Och jag kunde inte ringa till någon där, för jag visste ingen telefonnummer. Nej. Jag hade allt på min cellphone, så min mobil. Jag hade ingen nummer. Till slut, min mentor som vi hade åkt för att vara med, han skickade ett brev till mig. Och han sa, det kommer att gå bra, Sergio tar hand om barnen. Och då fick jag ett telefonnummer, så då ringde jag på en gång. Och hans sekreterare sa till mig, jag kanske kan försöka nå Sergio, ska jag göra det? Och jag sa, ja. För honom hade du heller ingen kontakt med då? Nej. Och han trodde, han hade börjat ringa när han landade i Sverige och började ringa. Och det var någon häkte som han ringde och sa, nej, men det finns en kvinna som fits that description. Och, som passar in på beskrivningen. Ja, precis. Men hon har kollapsat och hon är i sjukhuset. Och han visste inte om jag levde eller inte. Mm. Men till slut fick jag kontakt med honom och det var en jättestor lättnad för både han och jag. Mm. För mig, att jag hörde hans röst och tjejerna mådde bra och han var där och tog hand om dem. Och för honom att jag levde. Mm. För han hade ingen aning. Du, det här låter så konstigt. Du är här i USA. I ett land som man tror där allt ska fungera. Och du har ingen kontakt med yttervärlden. Men du sitter inte som i Sverige. Där sitter man ju ofta i ett häkte helt isolerad. Utan du satt med andra kvinnor också. Ja, det är inte samma som Sverige. Nej. Så en häkte, det var 4 kvinnor i varje cell. Mm. Det var ungefär 10 kvadratmeter. Och det är en ställe som är temporär. Det är temporärt i väntan på rättegång. Precis, så det är ingen permanent ställe som man ska vara. Men när man är dömd och skickas till fängelse, då är det någonting. Men du var där, och den här boken handlar ju om, du har till och med använt siffran, det är ungefär 4 år, men 1352 dagar. Mm. Vi har bara kommit till första veckan när du har kunnat ringa hem. Ja. Och du förstod inte, och du tänkte förmodligen att jag ska bli befriad därifrån, för du hade ju inte gjort någonting. Mm. När börjar du förstå att det här kan bli längre än vad du hade tänkt? Jag hade ingen aning att det skulle ta så lång tid. Och jag tror om jag visste det den i början skulle jag inte klara av den. Men tiden tar sin tid och jag gick... det är som de här processerna, det tar mycket tid innan man bestämmer någonting eller sådär. Så jag bara tog en dag i taget. Jag levde för någonting som gav mig hopp. Och försökte vara på en positiv ställe i min tänker. Men du, de här kvinnorna då, det var 4 kvinnor i varje cell. Ja. Kunde du ha någon relation med dem? Eller ni var på 10 kvadratmeter, det är ju jättelitet utrymme. Ja, det är det. Fick du bra relation med Ibland? Dem? Ibland, ja visst. Man blir så... vad ska man säga? Det är ingen lätt grej för någon som går igenom den här. Så allt är väldigt raw, öppet. Man blir jätterädd hela tiden. Men, du var ju den som satt längst. Efter många... år, För det är ju helt osannolikt sen från att inte ha gjort någonting så blir det 4 år. Men ditt sätt att klara av det här, om du ska beskriva, hur såg en dag ut? Ja, de var jättetråkiga, det kan jag säga till dig. Men jag försökte att, först jag gjorde yoga och efter några dagar jag började yoga. Och sen efter en stund började andra följa med mig. Mm-hmm. Så jag blev känd som yoga-teacher. Yoga-lärare. Och sen hade jag kompisar som skickade mig
böcker så jag kunde lära mig yoga, för jag visste inte så jättemycket om den. Så det var en sak som hjälpte mig väldigt mycket. Och sen den andra, jag bara läste böcker och skrev mina brev till mina barn och Sergio och sådär. Men jag försökte att tänka på något annat sätt. Så jag hade en film som jag spelade hela tiden i mitt huvud. Så varje gång de där känslor av rädsla skulle ta över. Jag tänkte, nej, jag ska inte vara så där. Jag vill ha den här. Det här vad är mitt var det liv. För film? Hur såg den ut? Så filmen var att mitt fall lags ner. Att jag var fri. Jag kunde åka hem. Jag skulle vara mamma till mina barn. Och vara i deras liv. Så jag bara vände mig hela tiden. Nej, det här är vad jag vill ha i mitt liv. Och det var som en mental träning, kan man säga. Jag vet att du hade något citat från Nelson Mandela också. Det är en person jag har träffat och intervjuat. Men vad var det för citat du använde? Jag kan inte den på svenska. Nej, du får säga den på engelska. Men det, if you choose to be bitter, it's like taking poison and expecting the other person to die. Och den hade jag läst på den här resan någon gång. Jag tänkte, aha, men och han var en inspiration för mig också. Men jag tänkte, jag blev lite rädd, för jag tänkte han var där 20 år. Det vill jag inte ha heller. Nej, 27 men, år. Men man måste förstå att de här känslor som man får, som att vara arg eller bitter eller hatisk, rädsla. Alla de kommer från rädslan. Och när man börjar, jag utvecklade ett verktyg, kan man säga, som jag kallas för en joyometer. Och som human being som vi är, vi har alla en stor skala av känslor som vi har. Det kan vara lågt som är, man är rädd och man är jättearg eller så där, eller man kan gå upp till någonting som man känner glädje och hopp och kärlek. Och det kommer genom ett val genom rädsla eller kärlek för mig. Och varje dag, det var rädsla av den värsta som kunde hända och kärlek för min familj. Men hamnade du aldrig i förtvivlan? Hela tiden. Ja, och hela då tiden. Försökte du ta och tag i... Och då var det som, nej, jag vill inte ha den. Det vill jag inte Hur ha. Blev du behandlad? Ja, det var vissa som var väldigt snälla som visste att vi var en person. Men de flesta, det var bara ett jobb för dem. Och det var vissa som var väldigt elaka faktiskt. Men man i början blev jätterädd för den här situationen. De skriker på dig och de gör grejerna och sådär. Och de kommer in och vad heter det, en razzia och gör grejerna. Men man blir van med den och då blir man inte så rädd efter så mycket tid. Men i början är allting, Du fick aldrig gå ut? Ut, nej. Men vi kunde vara på taket. Så vi fick lite fresh luft, men inte ute. Nej, ingen rastgård, utan det var uppe på taket. Nej, det var bara konkret. Under tiden fick du kontakt med svenska ambassaden, svenska institut? Ja, de kom. Men eftersom jag är amerikansk medborgare och svensk, men jag var amerikansk där, så Sverige kunde inte göra någonting. De stödde mig jättemycket genom processen och de var där och de skulle hälsa på mig ofta, men man kunde inte göra någonting. Nej. Du, jag vet att du lämnade till mig här, jag måste visa det. Det är böcker som du använder dig av för att... Och teckningar, sagor som du skrev till dina barn. Ja. Jag ska bläddra lite grann. Här är då sagor, böcker som... Det var ett sätt, förstår jag, att hålla i kontakt med dem. Den tror jag hjälpte vår familj jättemycket. För jag började läsa många böcker. Och började lära mig hur kan jag hantera den här situationen. Och de här böckerna började komma till mig när jag mediterade. Och det var ett sätt som jag kunde lära mina barn grejerna som jag lärde mig där, som hjälpte mig. Var man hämtar styrka och... Ja, så bringing joy to love, to forgiveness, faith, hope. Många positiva grejer. Joy to love heter den här. Och det här har faktiskt också blivit böcker som sen har kommit ut. Hur många böcker blev det under de här åren? Jag har inte kommit ut med alla än. Men jag skrev 27 medan 27 jag var där. Böcker. Ja. För också att tala till dig själv antagligen, både till dig och dina barn. Ja. Du, jag tänker också på Sergio, som du bara säger. 4 år är i och för sig en tid, men ni var sambo, ni var inte gifta. Han åkte direkt hem till Sverige och tog hand om dina flickor, dina döttrar.
Och ni hade kontakt. Det var väldigt viktigt att ringa det där samtalet. Var det en gång i veckan du fick ringa? Eller nej, nej, det var nästan varje dag. Det var, du fick jag ringa säga varje fem, dag? Jag kunde ringa vad som helst, men det var jättedyrt att ringa till Sverige. Så jag ringde kanske 5, ibland 6 gånger varje vecka. Mm. Och då ringde jag innan tjejerna skulle lägga sig. Så jag kunde säga godnatt till dem. Och vi fick en rutin. Och de här rutinerna hjälpte vår familj väldigt mycket också. Mm. Och sen bara att höra deras röst och för dem att höra min röst också. Det var jätteviktigt. Så kunde den rutin... du visa att du var ledsen? Vad sa du? Kunde du visa för dem att du var ledsen? Jag försökte inte. Nej. Jag försökte inte gråta. För de visste egentligen inte att du satt i häktet. Nej, nej. Vad trodde de? Vi sa att jag behövde att fixa papperna här. Och när den var klar skulle jag hem. Okay. Och vi visste det, ingenting att det skulle ta så mycket tid. Och eftersom vi hade så mycket, vad heter den? Ovissheten? Uncertainty. Osäkerheten, ja. Ja, vi ville inte att tjejerna gick igenom den här. De skulle inte må bra. Du, och de har ju också, det är en jättefin liten häfte här där de också har skrivit, och bilden är ju då hur mamman träffar sina barn där. Ja. Ja, som de skickade till dig. Mm. Men du gifter dig också på ett väldigt märkligt sätt i fängelse. Sergio, som hela tiden fanns där, han kom över och ni gifter i häktet, men hur gick det till? Jag måste säga, jag har jättemycket tur att ha en man som Sergio, för han har varit fantastisk. Och jag kunde inte ha klarat av den här utan honom. Så i början tänkte vi att jag skulle hem inom några månader. Och vi bestämde en datum som vi skulle gifta oss. Och vad vi inte visste, det kunde dröja med tid när de bestämmer grejerna där. Så den dagen som vi skulle gifta oss började komma. Och han sa till slut, men jag kommer dit. Och jag tar den här... vad heter hon? En wedding officiant. Mm. Jag kommer inte ihåg vad den heter på svenska. Bröllopsofficiant kan man säga. Ja, någon som skulle giftas. Och så han kom med henne. Och i början tänkte jag, är du galen? Ja. Men han sa, nej, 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 men det ska vi göra. Mm. Och jag tror det gav vår familj en sätt att ha lite säkerhet. Mm. Och så vi gjorde den genom... Jag kunde inte träffa honom bara genom en fönster med telefonen som man ser på film. Och det gjorde vi, så där. Hur gifte ni er då? Ni höll handflatorna mot varandra, har du skrivit. Ja, vi tittade djupt in till våra ögon. Och hur lång tid hade det gått då? Då var det, jag skulle säga, 3 eller 4 månader, 3,5 månader, någonting så där. Hade du suttit då? Mm. Och ingen av er visste att det skulle bli upp till 4 år. Nej, det som också händer är att i Mexiko, där det här, de ville ju ha det utlämnat till Mexiko. Mm. Eftersom det är en komplicerad historia med hur brottet då hade begåtts, som de menade. Den domaren tittade egentligen inte på dina handlingar. Till slut, till slut. Förrän efter väldigt lång tid. Ja, det tog 3 månader och 8 månader innan den kom fram. Och då när han tittar på det här, då har det gått så lång tid. Då upptäcker man att det finns ju ingen grund för att hålla det häktat. Ja, han lag ner hela fallet. Och då släpps du? Ja, det tog några veckor för den informationen att komma till USA. Och sen efter den hade kommit, då var det en vecka. Och då sa de att jag ska ut på en bail eller bond. Mm. Kunde jag komma ut. Borg mot borg. Och det var den 9 december 2009. 2009. Mm. Och då kommer du ut och berätta hur det här kändes då. Där det äntligen kommer besked om att du är naturligtvis oskyldig, det visste du, och att du släpps fri. Ja, det var många känslor som man hade. Visst, för jag var jätteglad och jag kunde... Men jag kände mig som en... så mycket hade hänt i de där tiderna. Och jag hade glömt vissa grejer, som hur man ska handla eller starta en telefon eller vara på en dator. Alla de här grejerna behövde jag nästan lära om mig. Hur blev livet när du kom hem sen med dina döttrar och... Jag hade inte förstått att det skulle ta tid att hela från den här. Men det gjorde den. Första året kunde jag inte prata så mycket. Jag kunde inte prata om hela historien utan att gråta. Men till slut jag visste att jag ville göra någonting bra med den här. Och jag vill inspirera människor och jag vill hjälpa dem att förstå att man kan välja. Man behöver inte vara en victim. Även om hemska grejer händer i livet. Man kan välja att vara en victor. Ett offer, ja.
Jag använder den här som... Den har givit mig en drivkraft, eller min högre syfte att göra i mitt liv. Att jag ska hjälpa andra och hjälpa många människor genom, som går igenom tuffa grejerna. Så idag har du och din man Sergio ledarskapskurser, och ni har skrivit också. Ja, vi skrev en bok. Den här. Där du använder de här erfarenheterna. Hur man... Ja, vi har tagit in till arbetsliv faktiskt. För det är många i Sverige som inte mår så jättebra på arbetsliv. Och vi spenderar så mycket tid på jobbet. Mm. Det är viktigt att man har passion och älskar sitt jobb. Mm. Och hur kan man hitta den där? Så det är, vi hjälper företag och vi certifierar människor med engagement. För att ta ut den bästa i bolaget. Mm. Och all den här erfarenheten som du hade, så vände du till något väldigt positivt, låter det som. Jag försöker. Ja, ja, vilken historia. Och den här finns nedskriven från galler till glädje. Mm. Fick du skadestånd? Nej. Jag gick igenom en process som var under treaty law. Ja. Och när jag kom hem, jag ville bara vara i positiva grejer, och det fanns inte så mycket jag kunde göra med den faktiskt. Man får ingen skadestånd när man är häktad, det är när man är oskyldigt dömd eller vad? USA har inte gjort någonting, de har följt processen. Ah, okay. Så det är en galen situation, ja. det är det. Ja, det är en väldigt spännande bok, och det är otroligt vilken styrka en människa har, tänker man, utan att man vet om det förmodligen. Men jag tror alla vi har den. Mm. Det är bara att hitta den. Mm. Och det är vad jag lyckades, att hitta den där. Och det är därför att jag har skrivit boken, för jag vill hjälpa andra hitta den, för den finns. Du, lycka till i ditt liv, och så lägger vi ut de här böckerna på vår hemsida. Jättebra. Tack för att du kom hit.